Jocke Edsmo. Rasmus Möller. Välkomna om Rasmus. Det är crazy skåning. Rasmus i den svarta bilen, Jocke i den rostiga, eller vad ska jag säga? Norge mot Sverige. Det här ser ut som en tävlingsbil mot en gatbil. Ja. Ja, norskt eller svenskt, vad tror vi? Ja, håller nog på svenskt. Ja. Rasmus lägger hur mycket vinkel som helst. Ja! Karlstad! Nej! Det går! Vilken räddning! Det ska gå! Vilken räddning! Ja, man får inte köra rakt fram i drifting, men man får sladda långt. Den viljan. 100 meter crabwalk, thanks to Whitefab. Ja, de blåa styrarmarna gjorde sitt jobb där i alla fall. Ja, de fick jobba hårt. Vart du nödig nu, Rasmus? Vi har bytt plats. Rasmus till vänster och Joakim till höger. Norsk mot svenskt. Rasmus ska nu försöka jaga. Kan han följa John? Ja, det gäller inte att ta i för mycket. Rasmus har en ganska snabb bil. Fotboll, eller? Oj. Applådera nu då, Karlstad. Rasmus Möller! Jocke! Vilken fantastisk match! Jocke Edsmo, Rasmus Möller. Flaggan är lyft. Goddammit, vem tog det? Rasmus Möller! Se så glad han blir, va? Ja, nästa par ut. Dennis Häggblom och Tobias Olofsson står på line. Vi släpper in dem. Det är mycket landskamper nu. Ja, underbart. Man skulle kunna tro att vi har fulltecknat den här listan, men det har vi faktiskt inte gjort. Dennis Häggblom i S2000. Världens galnaste finne, Dennis Häggblom, och världens gladaste finne.